Eyðun Nolsø, senast han tog kappen var ta var to og Steintor i vunnet. Hva helt om at en sort tiltak vil fyrkjøpa alt nå? Jag hade det ordentligt gott. Jag hade det super. Det sätter fokus på en öliga tutninga miklan spårning om mannarättande. Och jag hade det ordentligt viktigt att man alla tunna har fokus att alla tunna gör en insats för att vi inte glömmer det och att vi är medvetna om vad det är som ska till och vad det händer alla tunna. Vi såg näkva att det nu där. Vi såg vad det händer i Nordafrika och i Libyen akkurat nu de är en sorgarlöker och mannarättande blir brott och näkva stannar i hemmen. Så ta för 20 år sedan var det vitla sätta fokus att se jävligt fokus av mannarätten och jag tycker att det kan vara vitla göra det efter häst för så det har alltid varit ordentligt gott. Du har samskipare av flövna senast och hur checkar det för senast? Jo, alltså det checkar såna för sig att jag och Steintor Rasmussen som är snir i framtid samman vi sände en sanken samman alltså han gör en isching så gör det läge till och spalt sanken in. Och samma vi 28 år så sände in och det var verkligen neck go och sanger det var neck kände toner som sände in ta. Det vet jag att ni hittat flow nu. Här var det mesta till bästa ta. Och det var så att akkurat sanger vann. Och det var vi sån stolt och glad för till dansa så skuggar. Och att naturligt som är outjust och nämnten är outjust att det skulle kunna flow det är helt outjust är. Så spurte det mig om jag kunde hjälpa till att samskipa så flow. Jag har prövat att göra några flow då eller ta det som plater och band. Jag vet att det akkurat just mot land vid framtiden på ett år. Så jag kände inte till det praktiska arbetet i studio och något som har fått det hänga samman. Och Jens Rekve Johansson som är var tekniker i framtiden, han blev så spurt om det tekniska. Så han sa att vi pulten och är runt det att samskipa det praktiska. Läget att det till dansa som skuggar kom nämligen alltid flövna. Tar du hört att läget där att du kör bil? Är det något du huxar attra om mannarätten eller kvart? Kan du huxa om det? Ja, det är en god spårningar. Jag vet inte om jag huxar så redan om mannarätten akkurat. Sjön till Sankren snurr sig om så ankenar som eller nu ska jag inte för att förtolka Sanchez Steintor men jag alltid att en parstra utblåsning kom från de chilenska ankenon som för att gå när dansa vid boilet när mannen mynten av mannen i armen till ta över hörner, ta över trippner av regimen till Pinochet. Jag har alltid det en parstra utblåsning men Sean det han är inte så mer läst runt om till alltid vis inte för jo alltså Sean det minnet mig om Amnesty sätterna och Amnesty arbete det klart men sanken har ösen sitt egna liv halt jag kanske också att jag har spalt sant nu att så är en bärbaron och café och ösen för konserter så att han är ju en politisk släsanker som så. Jag har alltid han är en poetisk tanke om de människorna som är fångsliga och orötter. Jag har det. När går skjutna 2011 nu efter en kapping till Amnesty. Så spårningar. Alla tror att Jenny sang. Ja, hade det en god spårningar. Jag har faktiskt snackat med Steintor om det är förstått att prova att det. Och jag har alltid att han var nog så positiv. Det är viktigt för mig att Steintor vet att han ska göra synsna. Det är inte det så ska jag göra läge till synsna och jag har alltid varit positiv. Jag har alltid varit vid på det. Så jag har nämnt för timmen och kvällt att jag har alltid att det är som att guldtrönsen från syster vi efter hästar så att det är farligt. Det är så att de unga som skriver det har också att han ska leva upp till. Det är så koppa också. Det är alltså man ska inte lägga sig ner för att alltså det har också varit uppe med åter. Nu får det så mycket istället för att gänka. Eyðun, tack för samrådet och gå ett när vi till möjligheten att lära. Ja men tusen tack, så nice, tack.